Nej men halli, hallå allihopa och välkomna till årets första motorvlogg. Här har vi den gamla rackaren Honda CB1000R. Har hänt lite små grejer. Bland annat så har de fått en liten bellypan, en liten magkåpa här. Gör sitt till det hela tycker jag. Och sen har vi svärtat ner lite grann ramen. Ser lite taskig ut just nu. Första test av vinyl wrapping. Kommer bli bättre där eller så rycker jag av den, vi får se. Jag har även satt små plastkåpor över skruvarna som två stycken har röstat här tydligen. Whoops! Det är lugnt, jag har ett 50-tal till liggande som vi kan smacka på där. Sen har vi fått en liten sån här kåpa över passagerarsitsen, seat cool. Och med den så har jag även tagit bort passagerarstöden bak. Så att du får lite cleanare, sportigare bak helt enkelt. Jag får passa på att köra nu innan graderna dyker och ljuset försvinner helt enkelt, så let's go! Och här har ni mig, ny jacka för i år, för i vår, en Honda Alpine Stars Chrome Sport Hoodie tror jag de kallas. Vi kör med vinterhandskar än så länge, det blir jäkligt bulkigt här men det blir förhoppningsvis bara en månad till eller något. Sen kan man köra sina ordentliga handskar som nu kör vi. Jaha, annars vad har hänt sen sist? En pandemi har kommit till sitt slut. Det var inte många dagar innan kriget bröt ut i Ukraina. Eller den militära operationen. Som vissa envis fortsatt hävdar att det är. Det är väl som det är. Och det är tuffa tider avlöser varandra. Det vet väl jag som precis har tankat. Herre min skapare. Men, jag försöker se det från den positiva sidan. Vi har det trots allt ganska bra här för tillfället. Vad framtiden har att bjuda på kan vi ju bara sia om. Så jag försöker inte lägga för mycket energi på allt dåligt som kan komma och så vidare, utan fokusera på nuet. Var här, fånga dagen. Och med det så ska jag ta och stänga mitt visir. Klippidiklapp. Inte jättesmart att bege sig ut i rusningstrafik. Å andra sidan har inte sett mycket att välja på eftersom jag arbetade innan. Och efter rusningstrafiken så är det kallt och mörkt. Så att då får det bli det här eller inget. Och då blir det givetvis det här. Det här är min andra riktiga runda kan vi säga. Jag har varit ute ett par små vändor i kvarteret nu i vintern här. Dels för att värma upp oljan helt enkelt inför oljebyte. Men även för att det kliade i fingrarna helt enkelt. Men det var lite väl kallt och sådär och fortfarande halt. Och det är ju inte jättebra grepp nu heller i asfalten, det ska gudarna veta. Det är kyligt vilket gör att gummit kommer inte upp i klipptemperatur. Det får inget bra fäste helt enkelt. Så jag har ju märkt det här tidigare att drar man på lite väl mycket så kommer ljudet släppa. Inte för att det är halt utan för att det är kallt. Man får inget fäste helt enkelt. Sen får man ju såklart se upp för en hel del grus här och där. Just de här större vägarna, så tvåfiliga större vältrafikerade vägarna, är det faktiskt relativt jäkla grusfritt får jag faktiskt säga. Så det är positivt. Men man får vara vaksam på de här mindre vägarna som man hamnar på ibland. Kan lätt gå åt pipsvängen med rullgrus och sådana grejer. Så måste man vara observant på temperaturen, men även om det skulle vara lite fuktigt så kan det ju frysa på ganska snabbt. Så att det gäller att köra med huvudet. Vad tusan nu det ska betyda. Jaha, ska vi släppa in den här rackaren. Kom in i värmen. Vi talar om värme. Jag har mina Alpine Stars vinterfyrade handskar här. Gore-Tex. De funkar bra. De håller värmen inne och vinden och regnet hyfsat ute. Så att de är ju nöjda med. Men de är jäkligt bylkiga när man ska ha
Jag har ju skinnjackan under den här hoodien och sen hoodien över. Och hoodien har inbyggda skydd i armbågar och axlar. Finns även en liten ficka för ryggen om man vill lägga in ett ryggskydd. Så den möjligheten finns. Men jag resonerar som så att jag kommer mest ha den här över en annan skyddsjacka. Nu när det är lite kyligare så över skinnjackan. Eller när det är som varmast så över min Knox Urban Pro, den här mesh-skyddsjackan. Så att, jag har ju egentligen alla skydd jag behöver, så det här blir bara lite extra. Men nu på hösten, men nu på tidig vår och in på hösten sen, så är det rätt skönt att kunna dra någonting över Sinbajen. Som bromsar upp lite av den kyliga vinden och så vidare. Så det inte bara ser bra ut, det är faktiskt även funktionellt. Tror det eller ej. Vi får se nu vart tusen vi ska köra. Jag har ingenting planerat här, mer än att jag ska köra. Vart det var av kan egentligen kvitta. Men om vi tänker norrut här där solen är, vilket kanske är att föredra eftersom att vi är nära solen, belyst väg, lite mer värme kanske och så vidare. Problemet är bara att jag kommer att ha solen rakt i ögonen och rakt i kameran hela vägen ut, så det känns inte jätteoptimalt. Jag tror vi drar in mot händelsernas centrum, alltså Sture P, pärlkastarnas paradise. Ja, vad är då pärlkastarnas paradise? Vad tusen menar jag? Om ni inte vet så får ni klicka på den här videon som dyker upp här, så har ni svaret där. Bada bing, bada boom. Här, vad har jag gjort med hojen här nu när den har stött? Inte speciellt mycket, den har mest stött och dammat hela vintern faktiskt. Fram till för kanske 2 månader sedan när jag började få lite så här vårkänselaningar. Att det börjar gå på rätt håll helt enkelt. Mot hojsäsong. Så då började jag ta och wrappa lite. Drog fram en gammal sån här Wish vinylwrap. Som jag latchade med lite här och där. Jag beställde ju nya speglar som ni ser, kanske ni inte ser, jag kommer visa dem här sen. Och eftersom jag hade styrändspeglar innan så köpte jag även nya styrändsviktor. Fast jag är lite besviken, de vägde inte speciellt mycket, de var i princip helt ihåliga. Och efter förra rundan här nu för någon dag sedan så vibrerade innanmätet nästan helt löst. Den blev löst men den ramlade inte av, den ramlade inte av. Men jag har faktiskt tagit bort den helt nu, så nu kör jag utan styrvikt på höger sida. Så jag har väl en anings lite obalans i styret, men det ska vi nu kunna hantera under de här relativt lugna förhållanden som vi har här idag. Så det är väl det där uppe på styret. Sen har det inte hänt så mycket mer där. Jag gjorde ett olje- och oljefilterbyte för ett tag sedan också. Sen har jag... Åh, herregud vad folk det var här. Dummaste vägen att köra. Fast forward. Fast forward. A few moments later. Här var det totalt stops. Total stops. Scheisse. Och där har vi den där härliga solen. Så det står härliga till rakt in i retinan. Bränner ut. Fräter ut hela nervcentret i ögat. Nej, det här var ingen hit. Vi kör en rundpall. Som man ser ner i södra Skåne i alla fall. Rundpall, ja, man vänder. Rundpall. Vi kör in här mot Tensta. Men hallå, det kommer ingen. Du kan köra. Jag ska bara dubbelkolla så att jag har stängt min benficka. Så jag slipper nöja över det. Den ligger och slår. Jag har ju lur och nycklar och körkort, betalkort och hela faderullan där. Ett litet GoPro-fäste till hjälmen. Vi får se om den kommer på idag eller kanske i nästkommande videos. Så glöm inte hitta hitta subscribe-knappen och gilla den här videon för allt vad ni är värda. Vi kör upp här en liten kortis och bara dubbelkolla. Så att jag känner mig redo att dra in mot Estocolmo.
I Stockholm. Under dagen så har det varit över 10 grader. Det var 10,5 som max när jag begav mig hem ifrån arbetet för att svida om, leta fram kamera, mic och alla de där grejerna. Och tusen är jag. Här kan ni se väglaget som det ser ut när inte solen står rakt på. Det är fortfarande is faktiskt. Fredisk is här i säkert en halv decimeter tjockt på sina ställen. Så att man ska vara vaksam. Det är inte riktigt fullbordad säsong än. Och ska jag vara helt ärlig så börjar jag känna mig till åren kommen som hojförare här till viss del. Jag minns ju första två vintrarna i alla fall, första två, tre, så bemödde jag mig i princip inte ens att ställa in hojen någonting under vintern, utan jag körde ju så länge det inte var is, ren is på vägbanan, så körde jag liksom. Såklart, man var ju taggad på att köra hoj så mycket som bara möjligt. Men nu i år så har det faktiskt inte blivit, jag hade ju kunnat ta ut några småvänder under vintern, men det blev inte så. Här uppe har vi månen. Trevligt. Vi börjar närma oss gyllene timmen här. Ni som gillar att fotografera vet ju precis vad det innebär. Det är när solen står precis rätt läge så att den skiner och sådana här guldbruna ögon. Nej, men ett gyllene sken. Och här har vi höjet från denna sidan. Som ni ser på den här sidan har den lossnat en liten rackare här. Men det är bara att smaka på en sån här liten gummiplupp. Ni förstår att när de här blir lite varma så mjuknar de upp och kanske expanderar en aning, märkte jag. Men det är nog ingen fara. De tål själva värmen, tål de, så det är inga konstigheter. De ska tåla upp till säkert 100 plus grader eller vad det nu var. Men man kanske kan lägga någonting klätigt i dem så att de håller sig på plats. Här har vi mina nya speglar. Och det är på håret att den funkar på höger sida där, som ni ser att den tar i bromsvätskebehållaren där. Så det är jäkligt tajt, jag kan inte justera mycket mer än vad den är där. Men det är så det ser ut. Så där ser styrelsevikten ut. Rätt snygg, diskret design, jag gillar den. Men ingen på den sidan, för den plockar jag precis innan vi körde nu. Så vi får se om jag ska beställa ett par riktiga från Lelles. Lelles MC i Uppsala hade någon med lite mer rejäl vikt. Vad händer om vi tar höger här? Vet inte, vi kan väl testa. Ja, det kan vi. Här i närheten, tror jag det var Tensta, så gjorde jag ett testgig som bröllopsfotograf faktiskt för sju jäkla massa år sedan. Och sen blev det ett par i alla fall bröllop självständigt efter det. Och sen blev en del annan fotografering också innan jag bytte riktning i arbetslivet. På tal om arbetslivet så hamnade jag på ett ställe egentligen mycket på grund av en slump, kan man säga. De sökte folk där när jag var mellan två jobb, som Segemyr hade sagt. Och då blev det att jag fick det, och sen på den banan är det. Nej, men jag trivs fantastiskt bra på mitt jobb och jag har fått utvecklas både som person men även inom min yrkesroll. Så det är otroligt tacksam för den här möjligheten och ser ljust på framtiden, får jag väl ändå säga. Trots rådande omvärldsläge. Men det är ju som sagt, det är vad det är. Jag vill sprida lite positiv anda här, framtidstro. Framtiden är ju som alltid till mer eller mindre del oviss. Eller oviss, säger man det? Kör man nog oviss, oviss. Man vet aldrig exakt vad som ska hända, men planera för det värsta. Hoppas på det bästa och njut av det goda som ni har här och nu. Det är faktiskt det som är
det enda verkliga. Right here, right now. Så här kan man göra när man har en hoj och inte Porsche. Då kan man köra hela vägen fram. Jäkla liv på den Passaten. Hör ni det eller? Yes, jävlar. Här är det fler som är taggade på vår hår. Ska du lägga runt här också? Helvete vilken bas han ligger inne. Julsläpp! Kall vägbana och inte att få glömma jäkla fint dammlager i princip över hela vägbanan, överallt. Vilket också gör till. Inte på för det här. Var tusen, ja nu vet jag exakt var vi är. Precis, ja men då så. Då är det lugnt. Då är det lugnt. Här till höger så har vi Söderstadion. Det hade räckt med den här till dem tycker jag. Bajararna. Det här räcker för er, ni behöver inte ha mer. Ni behöver inte ha den precis vid hovet där för att ni ska veta er plats. Nej, bara skoja med er alla. Det ska inte bli politiska här nu. Grönt och vitt och svart och gult och allt vad det är. Utan var och en får förhålla sig till vad de nu bekänner. Det ska inte jag lägga mig. Solen i mina ögon. Det stannar där, ja. Nu ska vi se här. Om vi kan se. Jäklar! Vad solen står rakt in i. Nu blir det grönt där. Då gör vi en sån här. Det gick bra. Den klipper vi bort. Klipp. Del. Tänka på i tunnlar så här att det kan ju vara ofta lite kyligare. Så är det precis liksom på körbar gräns utanför tunneln. Tänk på att det finns en extra kanske halkrisk i tunneln. Och här var det totally stops. Då tror jag att vi håller oss kvar här så vi slipper oss köra, kryssa emellan filerna. Eller? Så himla kul är det faktiskt. Så det var det mina vänner, allt vad den här videon hade att bjuda på. Mer ska det bli under säsongen, så glöm inte prenumerera, klicka på gilla, dela den här videon med era nära och kära. Vill du eller någon du känner ta MC-kort, kolla in min serie på vägen till hojkort med Motor Nordic. Och så med de ljuva orden säger vi tack för idag, på återseende, ha det bra.